Ja, nu är det här färdigmålat som ni ser. Här har vi inte målat, de var i svarta original, men de här kopporna här och där och likadant på andra sidan är målade svarta. Och sen så är sadelöverdraget bytt till ett svart som så liknande kolfiber, någonting snyggt typ. Och sen så, vad är det mer? Jo, på styret är fågelpinnen bortplockad. Och sen så, tittar här så är det svarta helt nya kopplingsgrepp. Och samma med bromsgreppet här. Så det är det. Den är som ny nu. If you find the one you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish and run, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from my heart. Men nu jävlar! Det är fan! The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself.